Hallå allihopa, då var det dags för lite Overwatch och jag kör med Roadhog och det är en komp här. Och så innan den här matchen så har jag losat två matcher på raken. Så jag tog mig över 1500 poäng och nu såg den andra matchen tror jag, hoppas jag. Och det var den första matchen där jag faktiskt är på 1500 plus och sen vinner match. För innan det har jag hållit på, vunnit en match, förlorat en match, vunnit en match, förlorat. Det var bara... Och det var aldrig under normala omständigheter. Och sen så är det här ett konto. Jag sitter aldrig och grindar på det här kontot. För jag kör på mitt Nike-konto när jag kör mina kompisar. Och där har det gått väldigt dåligt det senaste. Hur som helst, jag gick in här. Skulle spela lite solo cube på mitt main-konto. Där ranken är högre än det andra kontot. Och... förlora två matcher. Det var två jämna matcher visserligen. Men det var bara... det var synd liksom. Och så det är ju ganska sålt inför den här matchen. Och så ser jag på kompen och så ser jag att det är Legion Tower och säger det är Roadhog är ett bra val i det här läget. Så jag väljer Roadhog. Problemet är det att jag kan spela Roadhog. Jag har spelat Roadhog innan, men jag har inte spelat Roadhog på den här i det här tempot. Det går väldigt snabbt. Så det, jag tycker att det smäller som fan hela tiden när jag sitter och spelar. Och jag är orolig att jag ska bli den här Roadhog feedaren som springer runt och bara är ett stort target och alla bygger sina ultis på. Nu vet du det, alla måste ju skjuta på Roadhoggen för att han är så farlig, han får inte lov att leva. Men han är ju även lätt att skjuta på för han är så stor. Han är, det är ett stort mål, så alla älskar att skjuta på Roadhoggen för att man måste och för att det är svårt. Och det är, visst han har sin egna heal och våran Anna healar bra med sin granat och hjälper till och sånt. Men det är ju, de har också en Anna som kastar granater och det är bara, ja, det är bara smäller här liksom. Så jag tyckte det var väldigt roligt att spela faktiskt, en rolig match här. Men ni kan se att det här inte är någon, det är inte en match där jag går runt och fullständigt briljerar som Roadhog. Utan jag försöker fortfarande hitta rytmen i matchen, jag försöker komma in i tempot. Vi möter även en Roadhog här som... han verkar vara mer erfaren på Roadhog än vad jag är. Och så det är, och det är så här mirror matches, jag menar Roadhog, så man tar ju hand om varandra när man kör. Kör jag Roadhog då vill jag ju ta hand om motståndaren Roadhoggen såklart. Så man kan se en liten duell där jag inte vet vem som vann den. Jag vill inte, skulle väl säga, jag hoppas att det var ganska jämnt då. Möjligt att han vann den duellen. Men det är en rolig match, det är väldigt mycket action och det är King of the Hill här och jag kör Roadhog. Och de kör faktiskt en Sombra och det är lite ovanligt. Och därför blir hon jackad av kroken. Så, ja. Vad tycker jag om Roadhog nu då efter patchen? Jag tycker han är bra och rättvis. För att kroken, den är som den är, livsfarlig. Träffar man den så dör folk. Om de inte får hjälp, det är det som är hela grejen. Det går att undvika kroken. Du kan få en Saria-bubbla. Du kan slipa Roadhoggen när han drar in dig. Du kan stunna Roadhoggen och alla de här grejerna. Om man har några sådana gubbar. Så att det går att undvika kroken. Sen så kan man... det som var så jävligt irriterande, det mest irriterande innan, det var ju när man spelar en gubbe, baitade krok och ändå blir dragen runt hörnet. Det blir man inte nu. Så... då ser jag, okej, han är fortfarande väldigt bra. Men han är... och där. Så, kroka in och sen så behöver ladda om. Det är också en sån här klassisk grej. Det är ju ett tecken på att det här tempot är lite för högt för mig. När jag inte har koll på min egna ammo riktigt. Att jag bara krokar liksom. Och behöver, som tur var så var det en massa teammates där som kunde utnyttja situationen. Så det funkar lite som en... soft crowd control istället för att man krokade in och dödade minigivarna. Men ja, så det var väl det jag har att säga om just Roadhoggen egentligen, att han är bra, rättvis, ja, väldigt stark, en duktig Roadhoggen kan jag inte duktig duktiga Roadhog-spelare utmärker sig, och sämre Roadhog-spelare inte alls lika farliga. Och jag gillar när det är så. Det ska vara... varenda gubbe måste ha någonting speciellt. Någonting som gör en OP på sitt sätt. Liksom Tracers movement i spelet. Hon är ju OP på att röra sig liksom. Men totalt i det stora sammanhanget, är hon overpowered? Nej, det är hon ju inte.
Hon är bara en jättenice pusselbit i vissa lag. Så var första rundan, den knep vi. Det här, nu kör vi garden. Och här ska man ju, här är ju Rodogen speciellt bra då, för att han kan vara farlig. Man rycker ner folk i vallgraven där, eller i vad det nu är, vattnet där. Så det kan ju vara riktigt farligt att möta Rodog på den här banan. Och ni kommer få se att jag kommer få problem med motståndar-Rodogen. När, alltså alla kör så jävla aggressivt. Och jag gillar det. Men det är stor skillnad på om man kör på lite lägre nivå eller om man kör bara quick play. Då kör inte folk så här aggressivt. De kanske kör så här aggressivt på en individuell nivå, men här är folk lite mer målmedvetna. De vill få en pick. De vill verkligen döda av dem, så för att de vet att de kommer spåna. Och där ser ni till exempel. Nu sköt jag ju soldierna, men jag hade kunnat bara släppa soldier ner där. Och där blir jag ryckt. För jag letar just efter rådagen. Jag tänker det och jag försöker. När han kommer här så ska jag ta honom. Och så bara, fuck. Nu vill inte jag vara den här Roadhoggen som bara blir ryckt hela tiden. Så att, Roadhoggen, change. Roadhog, change. Feeder, throwing. Jag vill inte höra sånt trams. Men jag har inte det bästa självförtroendet här. Om jag spelar en annan gubbe och jag märker att, okej, de här kidsen, de vet inte fan vad de snackar om. De sitter och kritiserar någon fast de inte har någon koll på matchen. Då bryr jag mig inte dugg när de börjar så här. Men nu är jag lite självmedveten om min... kolla igen, vet du. Kroken ligger i luften och motståndare Roadhoggens krok ligger en millimeter framför. Oh. Och så blir man nerryckt och så. De bra grejerna med om man spelar sent på natten och så hoppas högt i nivå, det är just att folk som spelar nu, de har spelat det här spelet så pass mycket så att de vet att det kan hända, så de liksom inte, de klandrar ingen när det händer sådana grejer, för de vet att de själva har varit med om det, de vet hur lätt hänt det kan vara, så att de bara hoppas att det inte händer igen. Det är inte så att de sitter och flamar så mycket, så det, atmosfären är helt klart mycket bättre här då. Här, ni ser här, man blir hackad. Vad är detta? Och så räddar min sin hjärta mig. Tack. De får in en rest dock. Jag börjar ulta här. Tror att allting är honkidori. Och då kommer The Murder from Behind med boostad. Kolla här. Runt hörnet blir boostad. Dra ulti i ryggen på oss. Jag fattat ens att de är där. För sådana fall hade ju sprungit i såklart. Och bara slänger oss av kartan liksom. Ja, det är tufft. Det är tufft på Li Yang Tower Garden just nu alltså. Får ta lite kaffe här. Långt klipp. Gotcha! Flyger hon upp? Flyger upp. Ja, fan också. Det är en grej jag brukar göra med divan. Att man baitar ut krok för att... Och så har man sparat flight då, speciellt på sådana här banor och well och sånt. Att, för att kroken tar så pass lång tid att komma tillbaka igen. Så att man vill gärna att man vill gärna äta kroken och på så sätt inte... Ja, man tankar den för sin teammate. Där fick jag döda fanskapet i slow motion i alla fall. Lite gött var det i alla fall. Det spelar ingen roll, vi losar ronden. Men lite gött var det att döda det fanskapet i slow motion i alla fall. Som faktiskt den rundan visade vilken hur man spelar Roadhog om man jämför med mig då. Jag var inte på banan där. Roadhog är jättekul dock. Det är nästan så, hade det varit sådär. Okej, Nico, du måste välja en gubbe och bara spela hela tiden och aldrig byta. Då är Roadhoggen definitivt en kandidat. Där. Som det är nu i alla fall. För så rolig är han i alla fall. Ja. Här försöker jag. Och jag blir just. Oh, som ni ser det. Jag får vara lite kyligare. Men jag tror att min. Det var mer reaktionen att jag tänkte till det. Så det får man ju se till och fixa då. En desperat picken. Sån här trade. Vi losar den tror jag, va? Eller? Ja, det gjorde vi. Ser på killfiren här. Ja. Så, men okej, det är klart att man ska få. Jag byggde ulti där. Jag hade ju dött oavsett. Så det är bara att köra på där. Så jag antar att det var helt okej ändå. Det var inte bra, men det var helt okej. Och
försöker då leta upp de här som ni ser, det är nu börjar vi nöta ner dem, våran Genji går loss där och nu kommer jag runt och äntligen får kroka in en healer, så nu känner man att man gör, och så får de jag ligger och sover här, jag vet inte vad någonting görs med mitt lag, hanterar detta som tur är. Jag behöver ladda om. Bli indragen. Bli räddad av sin hjärtan. Tack, tack. Oj, oj, oj. Det smäller som fan här alltså. Väldigt roligt spela. Väldigt kul match. Det var nog därför jag ville spara den. För att jag ville... Dels, nu sitter jag faktiskt och tycker det är kul att kolla på det här faktiskt. Men sen även att jag behöver se vad jag gjorde för fel. För att det gick så fort. Jag kunde liksom inte realtidsanalysera. Just hade jag spelat en annan gubbe så jag kanske är lite mer bekväm med, då kanske jag hade kunnat analysera läget lite mer lite snabbare i stunden, men nu var det lite för högt tempo här med Roadhoggen för mig tycker jag. Så jag försöker bara fylla på och hjälpa mina teammates, och jag har liksom vid det här laget har jag lämnat mitt ego utanför spelet. Jag försöker bara göra mitt bästa. Jag har inga aspirationer av att få guld eller vara den bästa spelaren på mitt lag. Jag försöker bara spela så bra jag kan och hjälpa mina teammates. Det är det enda jag tänker på. De här teammatesarna jag försöker bara, jag gör mitt bästa helt enkelt. Det är svårt att förklara exakt vad jag försöker göra, men det här kanske inte är så bra att jag spenderar så mycket tid på den soldiern när det inte är kroken. Alltså för att få kroken mycket lurigare där, då kunde jag liksom slänga upp kroken i en konstig vinkel. Den slingras upp som en orm på platån, rycker någon runt fem väggar i någon hitbox som inte personen ens visste fanns. Så det var mycket najsare då i de lägena då. Men nu är ju kroken mer rättvis, så då kan man inte hålla på så lika mycket. Och så det behöver man ju vända sig av och kanske bara placera om sig eller hitta en ny vinkel eller springa upp till fanskapet eller någonting. Så jag har mycket att jobba på där. Kanske inte mycket, men en del. Så vad står det procenten där? Vi förlorade, men fick en del procent i alla fall innan vi losade den här. Och jag har ju drog ju min ulti. Så jag har långt kvar till min ulti där. Och vi har egentligen ingenting som kan komboa, va? Vi har ju Diva-bomb. Har vi en Reinhardt nu? Nej, vi har nog Diva istället. Fick kroka till mini-divan. Nu vet jag att nu bara krokar jag skit. Och jag är ju bara glad när jag träffar. Typ, det är den nivå jag är på. Och där tar vi de var lite för offensiva där kanske. Efter de hade kappat. Och där är nice. Då var jag tvungen att säga hi. För det var bara på, jag gick bara på känn. Den även försöker ta sig till pointen. Kortaste vägen är rakt fram. Men var på väg till vänster. Så jag chansar 2 centimeter till vänster. Och jag hade rätt. Och det är alltid nice. Igen då på market. Legion Tower. Jag gillar Legion Tower väldigt mycket. Jag tycker om de här banorna. De är simpla, roliga, utmanande. Det finns massa sådana små detaljer. Det är ju, man kan spela Lucio och bumpa ut folk. Man kan spela nästan alla klasser är bra. Det finns alltid någonting nytt att lära sig på de här banorna, känns det som. Och just med Roadhoggen så är det inte så mycket att göra mer än att bara... Här bestämmer jag bara för att jaga ner de här bak. De ska inte få lov att springa runt där. Och där får in Roadhoggen, och det var ju nice. Det var en sån här riktig lång krok där den andra går. Fan, vad är det för jävla krok? Ni vet, nu alla har blivit krokade. Så att man bara, fan, hur långt går den? Typ man sitter så. Och det var en sån krok nästan där. Och nu försöker jag bara... Där gick jag fram och fejkade forechecking. Så jag sprang ända fram. Och så hade de bubblat uppe. Och så tror de... Jag vill att de ska tro att jag står bakom hörnet där. Rycker in annan här. Boom! Så tänker jag, fan. Så fick jag en pick på annan. Och där kommer hela jävla laget. Och jag instadör nästan. Och så jag... Ja, jag är inte riktigt med på vad som händer egentligen. Men... Och där förlorar vi pointen. Eller? Ja, det gjorde vi. Ja, den tickar på det. Så. Vi fick några procent, men nu handlar det om att
en i laget börjar bli irriterad över att vi inte samlar oss så bra som vi hade kunnat göra innan varje gruppfight då. Och han hade ju rätt där, så det var ju bara att följa. Jag tyckte aldrig att jag sprang iväg själv, men vissa andra i laget kanske gjorde det, och så det var bra att han sa till, och det var bra att resten av oss lyssnade, så vi fick de här gruppfighterna då. Gött när de inte har någon Lucy, för annars är man ju livrädd och går där. Så många play of the game när Lucy bompar ut 2-3 pers där. Och där, vet, vad hände med den kroken? Jag tittade till vänster och krokade till höger. Vad händer egentligen? Ja, det där var inte bra. Det såg väldigt skumt ut. Och där, pang. Får vi kontroll igen? Och det är ju väldigt viktigt. Man vill close ut dem nu. Förhoppningsvis så är de lite veka, det här motståndarlaget. Det har varit en lång match. Man har spelat över en kvart. Och förhoppningsvis är de lite trötta nu. De är trötta på sina teammates. De är trötta på att behöva ta pointen med mycket. De kämpar för att ta pointen och sen så tar vi över den direkt. Så förhoppningsvis börjar vi nöta ner dem nu mentalt också. Inte bara att vi spelar bättre som lag, utan även så att de inte spelar så bra som de hade kunnat göra. Den mentala biten är väldigt viktig att vinna också. Det mentala kriget, rättare sagt. Får man någon bli sålt på sina teammates så de byter till Torbjörn och typ throwar matchen, det är ju en vinst alltså. Det är ju riktigt nice. Här blir jag boost. Herregud. Och där vet jag inte varför jag skulle nöjt mig med, jag trodde han skulle dö dock, men jag skulle nöjt mig med inkrokningen när jag såg att han var slipad, men jag hade igång boosten, jag trodde han skulle dö. Lite felberäknat där, och ja, nu tar vi hand om honom, han är helt ensam där, och jag bränner en krok i luften här, det är bra. Så, men det räckte för att vi skulle ta den här vinsten. Så det här var en rolig match, utmanande match. Och jag var ju väldigt glad att jag vann den, så jag kunde komma upp och bli promotad igen. Så det kommer ni få se här. Först lite sådär play of the game då. Så det här är när den andra roadhoggen blir boostad, blir ressad, boostad. Och bara, jag har igång min ulti där och han bara slänger iväg oss från pointen. Bara, get the f out of here. Och ja, och skjuter lite ens. Behövde alla dem kanske? Nej, det såg bara nonchalant ut. Bara, joink. Okej. Så det här var lite mer en vanlig gameplay. Inte så mycket tips och sånt. Skriv vad ni vill i kommentarerna. Dissa mig, whatever. Jag bryr mig inte. Ha det gött i alla fall. Promotion. Gött är det. Hej då.